Hej, jag heter Per Mattsson. Jag är delägare och coach här på CrossFit Norrtälje. Vår utmaning är programmerad för att hjälpa dig att förändra hur du ser ut, förändra dina rutiner och förändra ditt liv till det bättre. Du kanske tänker så här, CrossFit, vänta nu, det är ju för hardcore träningsfreaks bara, men det stämmer inte riktigt. Vårt program passar alla. Det passar oavsett ålder, det passar oavsett erfarenhet och eller hur ofta du tränar i dagsläget. Träningarna leds av våra coacher med expertkompetens, coacher som kommer jobba hårt, inte bara med att göra dig bättre utan också med att säkerställa att du rör dig korrekt och säkert. Vi coachar aktivt och ger var och en mycket uppmärksamhet. Vi slutar inte där utan vi kommer också att hjälpa dig med lätta och konkreta näringsråd och strategier för att maximera dina resultat. De här strategierna kanske du undrar, var kommer de ifrån? Ja, de bygger på att vi använder avancerade mätverktyg för att ta reda på hur ditt kroppsfett ser ut och hur vi kan hjälpa dig då att lägga upp en plan som passar dig. Så det fungerar ungefär så här. Du kommer hit, skrattar, umgås lite grann, lär känna nya kamrater och kämpar hårt så att du kan få hjälp av oss att komma dit du vill komma. Så enkelt är det. I praktiken så kan CrossFit vara intensivt, men alla kan klara det på sin nivå. Så ta dig an utmaningen. Bli en ny och bättre version av dig själv på 6 veckor. Så hugg din plats så kör vi igång.